från Crank It Up. Sitter på Nalen i Stockholm. Finalen för Released Live and Unsigned. Och med oss har vi Adde från Hardcore Superstar. Han ska inte tävla ikväll. Det ska du inte, va? Nej, jag ville, men det blev tyvärr så. Det är ju bara för osignade band och... Mm, ja. Ja. Ni har ju varit med ett tag. Mm, absolut. Mm. Och ni har ju en ny skiva på G. Mm. Mm. Som släpps nu i vår. Det var faktiskt ganska frustrerande. Men det som var coolt med den, det var just det att man skriver på ett annat sätt när man skriver under press. Mm. Och det var underbart sen när vi fick lämna bort plattan. För att då, det var ju en idol lite så, som mixade plattan. Precis, Randy. Ja, Randy Staub, ja. Jag menar, vad fan, när jag var typ 1989 gammal var jag då, 13-14 år. Mm. Då var ju han gud liksom. Vad som kändes jävligt underbart, det var att få skälla på honom faktiskt. Det var det bästa. Ja, det, nej, men det var lite konstigt. Det var det. Det var där, någon slags där. Randy Staub sitter där nu och så bara, what the fuck are you doing? Nej, det blev bra som fan. Mm. Mm. Vad känner ni att han har tillfört plattan? Soundet, helt klart. Vi spelade in själva då liksom, vi hyrde en studio på ett ställe som heter Brewhouse i Göteborg. Mm. Då hyrde vi övervåningen där ovanför. Och var där i typ ett halvår. Och tejpade. Så sen när vi var färdiga så då visste vi ju redan att det var Randy som skulle mixa. Så det var ju liksom bara att sitta och tanka över filerna till han. Han sitter i Brian Adams studio i Vancouver. Sitter han där liksom, så skickar han ju låt för låt. Och man fick ju stånd bara varenda gång jag skickade tillbaka. För det lät så jävla fläskigt liksom. Och det var gött bara. En fröjd. Därifrån var det en fröjd. Så det var liksom... Det var jobbigt och underbart. Hela den grejen faktiskt. Mm. Om du skulle jämföra den här skivan mot tidigare skivor. Mm. Hur skulle du vilja säga då just med utvecklingen? Den är nog lite mer så här riskfylld. Jag tror att vi har gått mer ut i kanterna liksom. Mm. Alltså jag tycker ändå någonstans vi har varit ganska bra med det som band. Att vi har aldrig varit rädda för att testa nya grejer. Ibland får man skit för det och ibland så får man ros. Så, men jag tycker väl återigen att vi har hittat ett litet kryphål. Musik, jag tycker ändå någonstans att det är kul att skriva musik. Den musiken jag tycker jag saknar idag på marknaden vill jag gärna skriva. Och så har vi tänkt lite grann. Fan, det var jävligt länge sedan man hörde den här typen av produktion. Det var jävligt länge sedan man hörde det här lite mer... Alice Cooper-arrangemangerna liksom. Så här. Och idag är allting så jävla melodiös slagerduts. Mm. Det är typ det tuntigaste jag vet. Så, här. Så att vi kände någonstans att vi försöker komma så långt bort från Melodifestivalen som går att komma. För det är egentligen vad det är idag. Det är liksom melodiduts. Det är fan lite coolt alltså. Så du hade aldrig tackat ja till att vara med i Melodifestivalen om du hade fått erbjuda det? Så här tycker jag, Melodifestivalen är en bra grej om man kan gå upp och göra exakt det man är. Men så fort man behöver hitta på eller ställa sig till rätta på något sätt, då ska man inte ställa upp. Jag tycker man kan ställa upp om man är ett bra band som Heat och de är så som de var i Melodifestivalen. De måste ändra på sig. Mm. Det tycker jag är coolt. Vad fan, då spelar väl ingen roll liksom. Det är bara om man inte gör någonting man inte kan känna för liksom, då blir det bara pannkaka. Mm. Men det soundet som du pratar om som ni verkligen vill göra, är det det du kallar för street metal? Ja, jag tycker att det är en hybrid av thrash och sleaze, och båda musikstilarna har vuxit upp från gatan så här liksom. Det är verkligen ingen sån snobbrock. Nej. Utan det är verkligen någonting som har kommit från gatan. Det var från början småpojkar som hittade på stilarna liksom. Mm. Så här, och det är väldigt puckat från början så här. Och jag diggar det liksom. Vad kännetecknar mer den här street metal? Det är just det här att man inte håller sig... Man går väl kanske inte att bli för jävla... Det blir inte så jävla symfoniskt så där. Utan man håller det ganska simpelt. Enkelt budskap liksom. Och... Det blir ju, på gott och ont så blir det kanske rätt mycket det livet som man lever. Man sjunger inte så mycket om drakar och demoner. För ju, vi har inga sådana hemma på våran gata.
sådär, utan man sjunger om det man har på sin gata sådär. Mm. Så det är street metal för mig. Ja. Och nu är vi ändå på released-finalen. Och det handlar ju om osignade band. Mm. Kan det vara så att du nästan blir lite nostalgisk när du ser de här unga killarna och de är fulla av förväntan? Mm, det är grymt. Att man tänker tillbaka när ni själv började. Jag tycker det är en viktig ingrediens att det här var nästan lite sprallig inför... När man tappar det här spralliga, det här kärleken till att skapa eller... Det här som de här killarna här ute i korridorerna går runt, de går runt och så här lite grann, och jag tycker det är jätteviktigt. Och det ska man ta med sig upp på scenen. Folk säger så att man ska, nu får du ta med dig, du ska vara proffsig på scenen. Så jag tycker man ska, det ska synas att man verkligen, är man lite nervös så får man fan över, det är lätt att översätta i glädje tycker jag. Mm. Är du nervös så fan, säg det då till publiken, fan jag är jävligt skakig nu, men helvete vad det ser ut. Jag menar, det borde vara så jävla allvarligt, tycker jag. För många drömmer ju om att vara ute på vägarna och turnera, att det är så glamoröst. Men, ja, precis. Min fråga var ju där. Vem fan har sagt det? Ja, men de drömmer ju om Sunset Strip. Du har ju själv bott i Los Angeles också, så du har väl gjort Sunset Strip då i dina dagar. Mm. Men är det så glamoröst att vara ute på vägarna som de drömmer om? Nej, inte alls. Jag kan säga så här. Det spelar ingen roll vilken nivå man befinner sig på. Man tycker alltid att man lever ett jävla skitliv när man är ute och turnerar. Vissa är ju ut, liksom, som klippt och skurna för att turnera så här, men att ligga i en buss i en månad, jag kallar det lyxliv. Man kan bo i fin buss kan man bo, men det blir också ändå någonstans inte lika som att vara hemma. Men ja, mitt tips till dem, gör det inte för berömmelse och gör det inte för att det ska vara så jävla kul att turnera, utan gör det för att ni älskar musik. För det är den sista drivkraften som driver på. Att älskar du musik så kan du ligga i den här jävla bussen liksom. Och jag menar, det spelar ingen roll om du spelar på Sweden Rock och har en jättebra tid. Du får sitta i den här jävla baracken ändå. Det gör Nicky Six och Tommy Lee och James Hetfield och dem också. Mm. För att de kanske sitter i en barack som är 21 grader exakt varmt. Medan vi andra sitter där i 30 grader för vi har ingen AC. Men det är inte så stor skillnad ändå. Så jag tycker mitt tips är ändå någonstans att du får nog lära dig att tycka om musik och ha det som, jag gör detta för att jag älskar musik, inte för att jag vill bli stjärna eller det är ett lyxliv. Mm. Då får man nog fan börja tänka på något annat, tror jag. Mm. När man lever så mycket på varandra så måste man ju bli extremt trött på varandra efter ett tag. Mm. Har du några tips? Ni hade ju ändå ett halvår ifrån varandra där. Mm. Har du några tips för de här nya banden som kommer upp, att hur gör man för att orka med varandra? Ja du, fast jag tycker nog ändå någonstans att när man är nära in på varandra så finns det också någon, har man en bra kemi, vilket man får utgå från att de har banderna ändå någonstans, annars kan man inte spela ihop. Då är det här att när man kommer nära varandra då förstår man varandra, men om man inte hörs på ett tag då kan det uppstå missförstånd. Så jag tror nog ändå någonstans att jag och mina gubbar i bandet, det är liksom, vi är nog som mest synkade när vi lever på varandra. Då liksom, då förstår man varandra. Men om inte jag pratar med någon bandmedlem på en månad och så börjar han höra av sig till våran manager och säger massa jävla grejer och så bara, vad fan säger du? Då har han liksom gått iväg i sin värld i en månad och jag har gått iväg i min. Då kraschar man liksom. Så det är min erfarenhet. Att det är bättre att man håller ihop. Ja, man det hörs ju ofta och dagligen så att man är synkade på något sätt. För annars så tror jag nog att det blir lite så här, man glider isär. Det tror jag är värre. Finns det några sådana typ, eftersom ni har ändå hållit på så himla länge nu. Så ni har väl ändå gått på kanske några klassiska missar. Mm. Har du något tips till alla nya band där ute? Det liksom, gör inte det här misstaget. Jag tror inte man ska stirra för mycket på andra. Det kan man nog justera sig blind på. Typ att man tror på en grej och så märker man att något annat band gör sin grej och så slår det igenom som fan. Mm. Och så är det en annan stil. Du behöver inte byta stil då, utan det blir bara inte trovärdigt. Utan fortsätt göra din grej, och tror du på din grej så tror jag verkligen någonstans att är det bra så kommer det belönas. För folk är ändå idag letar folk upp grejer på ett helt annat sätt.
Det finns ju liksom YouTube och allting sånt där. Mm. Så folk letar upp bra musik idag. Men jag tror inte man ska stirra för mycket på andra band. Och när det går bra för något annat band så unnar de det istället liksom. Mm. Och var unik liksom. Det, mm. Hitta din lilla grej så. Men det finns inga sådana typiska misstag många nya band gör. Jag tror... Ja... Ja, det gäller ju som sagt att göra det för musiken. Det har man märkt jävligt många. Framförallt i den... Vi blir ju ofta inputtade i sleaze-genren. Mm. Och jag vet inte hur det är andra genrer så. Men där är det ganska vanligt att det är ändå någonstans... Först är det attityd och image. Mm. Sen skriver vi någon musik till det. Jag tror nog någonstans att man ska skriva musiken först och låta klädseln och personligheten bli ju någonstans en förlängning av vad man står för och är. Men det känns jävligt mycket på andra band idag att de har först köpt kostymen och tuffat till sig och sen ska de på något sätt, nu måste vi skriva bra låtar också. Jag tror man ska låta det gå först. Musiken får forma hur man är. Mm. Det tror jag nog någonstans. Hur känner du kanske att musikbranschen har förändrats under de här åren? Det är ju det att vi får turnera med nu. Liksom. Om man släpper en skiva idag så tjänar man pengar på den förr i tiden. Antagligen når man ut till så in i helvete mycket mer folk idag med sin musik. Vilket är bra. Mm. Och jag tycker om utvecklingen att man når ut. Så helt klart Spotify eller den här grejen. Det, jag tycker det är någonstans man ska supporta utvecklingen och leva med den. Försöka jobba emot den. Och så det som är grejen då, det är att du får turnera mer. För där tjänar du pengarna idag. Mm. Men gagerna har ju gått upp. Jag tror det i alla fall. För de flesta banden. Mm. Och det finns fler spelställen. Och det finns fler festivaler. Så att jag tycker ändå någonstans att... Nej, jag tycker bara det är positivt. Mm. Liksom så här. Var det, vad var din fråga? Var det typ? Nej, men just hur musikbranschen i allmänhet som sagt har förändrats. Ja, men det är som sagt att du tjänar dina pengar på att vara ute idag på vägarna. Förut så kunde du ändå någonstans sitta hemma och säljer du 40 000 plattor. Det är ungefär idag. Ja, men jag skulle nog förvåna mig om det är typ 7-8 000 skivor idag. Mm. Det är ungefär samma för att folk letar upp det på nätet och så här, så att du måste vara beredd att turnera idag om du ska kunna leva på musik. Mm. Annars får du ju göra någon sån här P3-musik så att du får en A-lista så. Men det är, hårdrock blir ju ändå inte listat så på radion. Nej. Sådär. Så det beror lite på vilken genre man är. Nej, men att just när vi kom in just det här med sleaze och du som ändå har bott i Los Angeles. Mm. Att många yngre band idag, de pratar om just att leva i Sunset Strip-livsstilen. Mm. Och den finns ju inte kvar idag. Nej. Eller ja, det kanske finns lite kvar idag, just men det är inte ju alls som det var på 80-talet. Jag tror också någonstans så här, jag var ju där i 2 år. Mm. Och då fattade jag också hur jävla grymma musiker vi är i Sverige. Och... En styrka som finns i Sverige som vi ska vara jävligt stolta över så här, det är att vi snackar inte så jävla mycket skit som amerikanerna gör. Mm. Man kunde gå ut en kväll på Rainbow och så stod folk så här liksom, I played with Slash och bla bla bla, och hälften är sanning. Mm. Och så talar de upp sig som att de är såna jävla gitarrister då liksom. Och så bara, fan coolt liksom, vi träffas och så kör vi lite, så tar man sina trummor i någon taxi du vet, och åker hem till någon kille som bor i Valley. Så kopplar man upp grejer. Han har stått och snackat med en sån jävla mun som man tänker, fan det här är ju nya Slash, jag ska lira mig nu. Mm. Så han heter Röten. Helt kass. Mm. Och så, jag har aldrig varit med om det i Sverige. Att man snackar upp sig så till skyarna. Jag tycker man ska vara stolt om man är svensk faktiskt på det sättet. För det tillhör faktiskt ovanligheten att man snackar skit. Mm. Utan det är oftast nästan som man underdriver som svensk. Mm. Typ, jag kan väl ett och ett annat. Och så sätter de sig och spelar sånt jävla trumfil som man bara, herregud vad bra du är. Du spelar ju röven av enda amerikan. Så att de här banden som åker till LA och säger att vi ska lyckas där borta. Det blir jävligt lätt att alla snackar skit så ingen tar någon på allvar. Mm. Så det tipset som jag fick från en god vän, det var typ, Adde för helvete, åk hem och bli en stor fisk i ett litet vatten istället för att bli tvärtom då. Och mycket riktigt, när vi åkte hem så tog det 3 månader, körde vi med hardcore och då blev ett bolag intresserat då från London. Mm.
Så att det är liksom, det är så jävla mycket skitsnack där borta och så jävla många som så bolagen bara ja säkert liksom. Ja, att det blir svårare och... Ja, lite så de snackar så jävla mycket men så är de helt rötna liksom. Jag tycker faktiskt att nordisk musik håller sig fortfarande så. Jag tycker nästan den är mer intressant och bättre på många sätt än amerikansk. Det finns jävligt mycket bra amerikansk musik. Men det var nästan mer på 90-talet och bakåt liksom. Mm. Men idag är fan svennebananarna och finländare. Jag tycker vi är grymma idag på att skriva musik alltså här i Norden. Så här finns gott om jobb liksom. Kan det vara att många bandmedlemmar faktiskt är barndomsvänner? För Jocke, din sångare, ni var väl ändå grannar när ni var yngre? Amen. Kan det vara så att man ändå har växt upp ihop att man kanske mer har en moral mot varandra? Lite så. Än att det är en okänd person du har träffat ute på krogen? Men det var så också. Det var ju lite så här som du sa när man var liten och man fick ljuga sig in på ett ställe som heter White Corner. Där varje fredag så bildar man band liksom på fyllan eller vad det var nu. Så var det så, här så att In Flames-gubbarna började ju redan då lite hänga där. Och så började de ta med sig lite. Så började lite grupperingar. Men någonstans ändå så var man ändå på samma ställen. Bara att de lite var lite fördjupade sig lite i Maiden. Och så gick det ut mot Thrash. Och så blev det Duts. Och så blev det vad de gör. Och så vi lite, fan vi diggade så jävla mycket Guns och den här stilen liksom. Så det grejade ut sådär. Men vi var alla där liksom. Och det känns som att alla någonstans diggade det här bas. Du vet, Kiss, Maiden, Metallica, Lizzy. Vi hade ändå samma bas och alla gubbar så här. Sen bara blev det olika uttryck. Så att det är jävligt kul att se att så jävla många band från så liten stad som Göteborg har blivit så världsberömda liksom. Det måste vara ändå kul när man var med från början när man var så pass ung och se vad det hamnade idag. Ja, men det var ju så här. Det var så jävla oskyldigt på den tiden. Det var så här, du kunde få kicken ur ett band på den tiden för att du hade shorts på det liksom. Du, fan han passar fan inte in, den jäveln har shorts på sig. Vad fan kommer du till rep med en jävla Västra Frölunda tröja? Vad fan, vi ska ju för helvete gå i skinn liksom. Då var man kickad ur det bandet. Så fick man gå vidare till nästa där och hoppa. Ja, du kan spela något jävla shortsband liksom. Vi spelar ingen jävla skatepunk här liksom. Fuck off. Och så här, det var så jävla kul på den tiden. Så för man märkte ganska snart att vi är Pantera och vi tycker om det. Och så gjorde alla sina egna stilar så här. Och så klädde man sig efter det till slut liksom. Det skapade, som jag sa var inne på tidigare. Det skapade det man var inne på. Det skapade klädstilen. Ja, och att det är det riktigt. Så blev klädstilen efter hur man umgicks här och hur man spelade. Skatade man så stod man inte i tajta jeans liksom. Då hade man shorts. Men hur kom du in på trumspelandet då? Det var Jocke. Ja, som fick dig att börja. Ja, han sa det, fan du ser ut som en trummis. För grejen var att jag skatade ju och var helt galen i det. Och så sa han, för jag hade långt hår när jag var liten. Jag har ju i och för sig nu med, men... Då tyckte han typ, fan det hänger inte riktigt ihop att du skatar och långt och du ser mer ut som hårdrock. Fan du skulle spela trummor typ så här liksom. Och fan jag var så jävla imponerad av Jocke för att han spelade ett band. Och han var imponerad med att jag kunde hålla kickflip. Vilket var typ då det svåraste tricket man kunde göra. 1989 typ. Så det var liksom fan. Vi var impade av varandra så tänkte jag, fan jag ska nog fan spela trummor. Det verkar vara ett rätt kul jobb så. Men du hade aldrig tänkt på att börja spela instrument tidigare? Jo, min äldste brorsa, han var ju sådär, han slog ju mig om inte jag lyssnade på AC/DC och sånt när jag var liten liksom. Typ om jag lyssnade på Pinks eller Madonna eller någonting sånt, då brukar han slå mig. Såhär, fan lyssnade du på den här skiten nu igen? Och det var så jag blev liksom... Av hot helt enkelt. Det var så, ja det var så jag blev fan av AC/DC, jag blev slagen in i det liksom. Ångrar du dig idag då? Klandrar du honom idag? Nej, jag är glad för att han slog mig så mycket. Ja. Det var mycket Madonna i mitt rum när jag var liten och du vet han slog mig. Du kanske hade blivit dansare till Madonna där annars ja, eller något. Det är ju den geja sidan som jag har, det är ju lite den Madonna så liksom. Så att, det är inte helt omöjligt. Kan det bli dansa till Madonna i köket när du är hemma? Ja, det blir det säkert. Det är värre saker att ha hänt kan jag säga. Ja. Det är inget du vill dela med dig om misstänker. Nej, det ska vi inte prata om här. Tänker du kolla på tävlingen ikväll? Det tänker jag göra. Har du några planer på att lägga din röst då? Jag ska ta mina kameler och lägga dem på det bandet som är mest unika. För jag tycker det ska sponsras. Är man unik så
hoppar man på någon jävla bandwagon så ska man fan inte komma undan med det. Jag ska rösta på dem som är mest unika. Tjena, det här är Adde från Orko Superstar för Crank It Up.